waiting for this. You're not from here. We got a tradition called blood payments. Jag är mitt horn. Till Tor, Oden, min flickvän och min familj. Häll! Häll! Betyr svär jag. Betyr svär jag. Att likt hans mod. Att likt hans mod och rättvisa. Så avsäger jag mig judendomen. Så avsäger jag mig judendomen. Namning your passage. Jag står här på en kulle i Uppsala där jag ska iaktta och besöka en blodceremoni. Vi ska intervjua en hel del människor här på den här blodceremonin och undersöka lite mer grundligt om vad asatron står för. Personligen så tror jag inte på asagudarna. Jag tror inte att de finns. Jag tror inte att grekiska gudar finns. Jag tror inte att romerska gudar finns. Jag tror knappt att Gud finns. Så personligen är jag väldigt skeptisk. Vad fick dig att börja tro på asatron? Ja, jag har alltid läst om det sedan jag var mindre. Sen när jag väl började dyrka så att säga, det var runt 2015-16, då köpte jag min första torsammare. Och sen 2021 tror jag det var, eller om det var innan det, så var jag och han på vår första blot vid Nycklabacken. Och sen dess har det liksom växt mer. Man har liksom skaffat fler religiösa smycken, fler såna här. Jag har smitt en egen yxa, jag har svärd och 2 horn och lite annat. Jag är Michel och tacka gudarna. Häll! Vad heter den här hunden? Han heter Balder och en 9 månaders flatcoat retriever. Och namnet kommer av guden Balder som var den mest perfekta och vackra skapelsen i Midgård. Och Balder representerar det, så det var därav namnet. Häll asatro, häll er, häll! Ja, det här var ett 9-årsblot. Och det är ju alltså ett av de viktigaste bloten som är nedskrivna i våra så att säga fornnordiska berättelser. Som ju alltså skulle hållas var 9:e år. Och år 1087, som du hörde Patrik berätta under blotet, förhindrades 9-årsblotet från att vara genom att de eldade ner det sista hedna templet på platsen. Om man då tar och räknar från år 1087 i 9-årscykler framåt, så kommer man till 2014 som året när Nordiska asasamfundet grundades. Och räknar man 9 år från när vi grundades så står vi här idag. Så siffran 9 har väldigt stor betydelse helt enkelt? Absolut, det är det 9:e dag, det är ju asatrons dag. Så den 9:e efter 9 års cykeln från att de brände ner hedna templet år 1087 är vi här och håller det första 9-årsblotet igen. Väldigt fett. Så den här platsen är ju väldigt, väldigt helig för oss. Och vi är bara här vart 9:e år. Så även om vi, blotlaget, befinner oss i Uppsala, så får vi inte vara på den här platsen om det inte är 9-årsblot. Enligt vem? Det är vår NAS... Enligt lagen? Eller vad säger enligt religionen? Ja, det är sagt så inom vårt samfund helt enkelt. Det hade varit sjukt om det var enligt lagen liksom. Ja, nej, så illa är det inte. Religiös förtryck liksom. Ja, men precis. Men vi har ju hur mycket ställen som helst här i Uppsala. Så att i våras var vi ville ju vara så nära Gamla Uppsala som möjligt. Så då var vi i Valsgärde, 5 minuter bort. Funkar ju. Vad det här blotet innebär. Det är första gången jag är på ett blot nämligen. För mig så är det att stärka min tro och säga att det finns fler än jag och min fru. Vad gör en blodsförrättare? 3 steg där. Blodförrättare är det lägre steget. Sen har vi ceremoniförrättare som gör det vidare perspektivet. Och sen har vi gode gudjar då som är fullutbildade så att säga. Det är prästerna eller? Ja, om man ska dra en parallell så är det väl de med på biskopnivån då. Okay. De med kapporna här? Ja, precis. Är de, vad kallar du dem? Gode om det är en man, och jag tror det är gudda eller goda om det är en kvinna. Vad är ett blotlag? Tänk dig en kyrkoförsamling. De flesta tror på kristendomen, men det är bara vissa som går till församlingen. Så att det är de som är aktiva som också vill sätta upp tid och pengar för att göra aktiviteter så att vi har någonting att bjuda in till. Hur många sådana här blotslag finns det? Det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, 9 just nu i alla fall. Geografiskt utspridda över hela Sverige då. Tyngden är nere i Östergötland, Småland, där är de som tätast.
Men det är också där samfundet grundades. Hur många sådana blodslag finns det just i Uppsala? 1 i Uppsala. Okay. Och det är vi. Hur många blodslagsledare finns det här? Det är ju från hela Sverige som de kommer. Så det finns någon representant från varje i alla fall. Hur många människor finns i ditt blodslag? Folk kommer och går, men 10. Vad har man för grader eller liksom nivåer? Vi har lite olika poster beroende på vad folk känner att de kan ta ansvar för. Men det kan vara allt från, jag är samordnare, så har vi 2 förrättare. Så har vi ju ekonomipost och men lite så här fikansvarig och Fan vad mysigt. Grejer. För det ska vi också ha. Vem är högst upp då i hierarkin? Det måste vara jag i blodlaget faktiskt. Det är nära. Mononerna klippa min tråd om jag bryter denna ed. Mononerna klippa min tråd om jag bryter denna ed. Häll! Vi har ju ingen missionerande verksamhet. Vi är ju inte uppsökande på det viset. Är det någonting som vi alltid har sagt är ju att vi vill försöka bli en etablerad del av det offentliga rummet igen, så som det en gång var. Sen är det som sagt vad som jag sa, allas uppgift att sprida ordet och sprida information om våran tro och så vidare. För är det någonting som man har märkt är att det är väldigt få som känner till samfundet, som känner till asatro överhuvudtaget fortfarande idag. Det vill vi ju gärna genom kunskap försöka att förändra såklart. Och du bor i Uppsala eller? Nej, jag bor också i Göteborg. Och tog dig ända hit för det här? Ja. Hur många blodceremonier har du varit med på? Det blir väl 3 stycken nu va? 3 stycken. Vad brukar du offra för någonting? Vanligast är olika gryner, äpplen, frukter, bröd. Det är inget blod? Inget blod och inget kött eller någonting? Ja, det förekommer. Det var någon som hade lämnat några köttbitar framme nu också. Men allting... Nej, en entrecote eller? Allting organiskt egentligen är sånt som naturen eller djuren i naturen kan ta vara på själva. Det vanligaste jag brukar ta med, det är ju nu när jag brygger mitt eget mjöd så tar jag med mig det. Men något som jag tycker är väldigt trevligt är att ta med mig färska örter. För det doftar väldigt gott. I princip allt som vi blotar så är det ju möjligt att lämna det kvar på platsen. För det tas ju om hand av djuren som... Och då tycker jag örter är väldigt trevligt. Jag och min fru, vi hade 9 äpplen inklusive vanligt matvete. Vanligt matvete? Jajamän. De uppskattar det simpla ibland kan jag tänka mig. Ja. Vad händer med offergåvorna sen då? Blir det som senast så då var vi nog borta i den slänten där borta tror jag. Hällde ner över kanten där och hoppas och vet att det finns mycket djur omkring här så att... De blir nog väldigt glada. Ja, jag har inte heller haft några direkt offergåvor tidigare, tyvärr. Vad händer då om man inte har med sig offergåvor? Alltså jag tänker väl att offergåva är lite frivilligt. Så är det. Vi är inte sådana som liksom ber gudarna om mycket saker. För då känns det som att om man ber dem om för mycket, till exempel, om man gör det här, så behandlar man som en jävla husa eller någon slav. Då är du nog rätt körd. Ja. Då kommer gudarna straffa dig kanske. Asatron har ju kommit tillbaka lite i samhället. Det har ju varit dött ett längre tag liksom. Vad tror du är anledningen till det? Till att börja med så tycker jag att asatron aldrig har varit död. Den har ju alltid levt i oss, i folket, i naturen, i traditioner, i synsätt, i våra veckodagar, i allt vi gör, djurhållning och så vidare och så vidare. Så att asatron har aldrig varit död. Däremot så blev den ju förbjuden eftersom vi hade en kristen statskyrka att utövas. Ju mer världen står i brand, ju mer kaos vi ser, ju mer kaoskrafter vi har i världen, ju mer människor söker sig tillbaks till sina rötter, till trygghet. Asatrons rötter går väldigt djupt. Vi har ju rötter tillbaks 3500 år. Hur manifesterar sig din asatro i vardagen? Gör du ritualer eller ber du eller... Inom asatron så kan du ju inte sitta hemma och be Oden komma hem och ge en Porsche liksom. Det funkar ju inte på det viset. Det har man ju försökt några gånger. Då får du nog be till någon annan makt. Ja, det är där. Utan inom asatron är det ju frågan över att ju mer man kämpar och ju mer man tar i och ju bättre man strävar, ju större chans är det att makterna ser dig och ger dig en liten extra knuff i rätt riktning. Att kommer att hjälpa dig att underlätta lite i din vardag. Varje morgon så ber jag till Oden när jag vaknar. Ber att dagen ska gå bra, framtida grejer man ska göra. Jag har en sjuk far så jag ber att han ska lösas. Men hur brukar du bli bemött av människor när du liksom säger till dem att du är asatros följare?
Oj, de frågar hur jag gör, varför jag gör det. Och sen går jag så här, då kommer folk och frågar, men ska du på någon vikingagrej? Då bara, ja, det ska jag. Tekniskt sett, ja. Marknader och annat. Jag själv är smed. Vad smider du för någonting? Ja, för tillfället väldigt nybörjare, men knivar, bälteskrokar, ljusstakar. Yxor? Ja. Det är coolt. Jajamän. Jag pratade med en kille här som hade massa yxor och svärd. Och det är rätt sätt att manifestera sin tro på. Jajamän, det tycker jag. Jag är svag för sånt där. Jag har också ett svärd hemma faktiskt. I started out as a witch. And You're a witch? Yeah. We have interviewed. We have a couple of interviews with the witches. We love them. Yeah. And my mom, she's not declared witch, but she works with herbs and makes natural medicine and stuff like that. Sen en gång i månaden, det varierar från vilken dag det är, när man har tid, när man hur trött man är. Så offrar jag oftast rökelse, för jag har inte plats för ett större altare. Ber gör jag ju inte, men jag pratar väl i stort sett med någon gudamakt dagligen. Man dyrkar inte inom asatron, man lever med asatron på något sätt. Hela ens levnande blir liksom omfamnat. Man lägger upp livet på ett lite annat sätt. Okay. So is it like a Nordic style witchery? Yeah, it is. Like the vulva. The vulva. They work with cider, the singing and the vulva on the vulva in the middle, and people sing, and she would get in a trance and makes superstitions. And she would also make medicine for people, and she would be the one who walked around from little town to little town and help people. And that's what we also call a witch today. But the vulva is, you couldn't just say I'm a vulva. You would have to learn it from childhood and be the vulva. She become the vulva. Because she normally wouldn't have a family. She would be a loner. The lone vulva. Yeah. The way I work with witchcraft is the Nordic tradition and the shamanistic tradition. I also use power singing and power singing. Yeah, like the song I sang up there. Right. I heard that. Beautiful. Thank you. Så bär jag någon typ av religiös utsmyckning, om det så är en ring, ett halsband, ett armband eller något annat. Jag bor ju egentligen, eller uppväxt i Stockholm. Så när jag flyttade hit så kände jag mig väldigt vilse. Fast vi är ju på en sån här fantastisk plats ändå. Ja, nej men sen hittade jag ju NAS och det kunde liksom sätta ord på det jag saknar i livet på något sätt. Vad sa du att du hittade? NAS, Nordiska samfundet. Sen har jag även funderat på att skaffa 2 religiösa tatueringar. Jag har redan en som är en bock, men den är inte bara religiös på ett sätt utan på flera sätt. Och du, min goda herre? Ja, det är väl lite samma, att jag försöker ha lite religiösa smycken på mig. Sen gå på blot och lite... Kanske ber någon gång, om man känner för det. Ja, precis. Känner att man sitter i ett tight spot. Precis. Vem annars än Tor liksom. Och jag har alltid varit en människa som har varit strängt emot ateism. För jag tycker att ateism är... Det känns som den moderna människan som försöker förklara det som inte går att förklara. Nu hade jag tänkt att initiera mig i asatron. Jag känner mig övertygad. Jag känner mig mer öppen för asatron och dess övertygelser. Och jag har valt Frej som min favorit asar. För att Frej är kärleken och attraktionens gud. Och jag tror på kärlek och attraktion. Så jag kommer initiera mig i asatron. Och vända mig till Frej. Vilken asagud är din favorit? Liksom? Vem vänder du dig till mest? Ja, det finns ju 147 namngivna makter inom asatron, så det brukar finnas någon eller några för alla. Självklart som sagt var så är ju Oden allfadern. Det är ju nummer 1 och det borde det vara för de flesta asatroende. Tor ligger också bra till, det är ju Midgårds beskyddare. Men som min personliga patron då så vill jag ju säga att det är Ull. Ull, ja. Har jag alltid haft ett nära band till, vilket beror på att jag har hållit på med bland annat med bågskytte
i hela mitt liv. Ullskjuter, bågskytte. Tor är den guden som är mest relevant för mig. Människornas gud, människornas vän. Många kanske tänker på Oden, men han var ju härskarklassens gud. Tor är lite mer de här vanliga människorna. Sen så finns det en gudinna vars namn jag väldigt ofta glömmer bort vad hon heter, men jag tror att det är Skjofner eller liknande. Hon är en av Friggs tjänarinnor och hon ansvarar för att se till att män och kvinnor känner en attraktion mellan varandra. Bästa guden. Ja, så att henne tänker jag ofta på. Jag med. Oden och Vidar. They're all important in each their way, but I always had a connection with Freya and with Skadi. That's because I lived in Greenland that I have a connection there. Tor. Alltid Tor. Jag tror att när man har haft det lite motgångar i livet och så har han är den man liksom, eller jag har bett om styrka helt plötsligt, och det är han jag får svar av. Ja, i mitt fall så är det faktiskt Loke. Men det är för att både jag och min kusin är födda med silvertunga. Så vi kan faktiskt prata oss ur de flesta problemen. Så att vi kan slåss, men ofta så pratar vi oss ur det. Är ni en familj av tricksters? Ja, det kan man säga. Vi har alltid haft en tendens att ta oss in i problem och ut i problem. Ganska enkelt, utan mycket våld. Det var något fylleslagsmål för några år sedan. De höll på att bråka med min kusin som aldrig kan hålla käften. Och då så var jag tvungen att gå in där. Så var jag tvungen att snacka med honom. Jag snackade med min kusin. Kom in på ett ämne, kom ut på ett annat ämne. Gick tillbaka till ett annat ämne. Sen kom jag in på ett annat ämne. Så tillbaka till första ämnet. Och sen så erbjöd honom en bärs. Och sen hade han glömt det. Silvertunga. Precis, om talar i silver, tiger, guld, så tar jag hellre silver. Det är Oden. Ja. Allfaden. När vände du dig till asatron? Liksom? När fick du känsla för det? Oj. Ja, jag halkade fel i livet lite grann. Hade missbruk ett tag. Försökte med kristendomen, men nej. Det är ingenting för mig. Och senare så hittade jag asatron och det har stärkt mig något extremt mycket. Och du då? Hur jag kom in på Ja, hur kom du in på? Ja, det var ju när jag träffade han så liksom lärde han mig mer om det. Och... Hur länge har du varit en följare? Jag kommer ihåg. Är det så? Ja, min farfar var väldigt troende så att det var han som drog in mig i det när jag var väldigt liten. Ja. Ifrågasättandet till kristendomen hela mitt liv. Jag är inte uppvuxen i ett kristet hem. Vi har väl varit som alla andra i regel inte så troende. Men jag har haft en torshammare på mig sedan jag var i mitten av min tonårstid. Och det som faktiskt fick mig att börja söka mig till ett samfund, det var lite jävlar anamma. Jag såg på någon nyhetssändning om statistik över hur många troende som fanns i Sverige. Och då fanns det ju några spaltar med alla dessa religioner som finns. Men asatron fanns inte med där. Då blev jag sur för att det är klart att vi finns. Och då tänkte jag vill vara en av de här kanske väldigt, väldigt lilla stapeln då. Men jag vill ändå vara med och representera den lilla stapeln. Så att det var därför jag gick med och sen mitt första blot, då visste jag att jag hade hittat hem. För min familj och för mina vänner. Helst. Vad är det här för stav? Vad har den för liksom betydelse? För mig är det bara en bekvämlighetsgrej just nu, men annars så är den ju en ceremoniell... Vi har den när vi öppnar och stänger cirklarna. Och... Okay. You know, what happens in Greenland? Asatru-wise, nothing. But the Greenlanders are very spiritual. They're very Christian because they were made Christian when the Danes came there. But they're very connected to nature. And for instance... In the Scandinavian countries, when you say I believe in ghosts, most will say, nah. If you ask a Greenlander, do you believe in ghosts? Yeah, of course, they're there. Alltså, vikingar. Det är ju en väldigt cool grej. Ja, men det är ingen asatro. Nej, men det är ju väldigt kopplat till det. Jajamän. Per automatik, det var väl då den växte sig stor tron egentligen. Men den är mycket, mycket äldre än så. Det finns ju tecken på våra gudamakter från 5000 år tillbaka i tiden. Så. Är det så? Ja. Jag hade ingen aning om det. Varför säger man hell när man skålar om hell är helvetet? Hell är ju inte helvete på svenska. Och ordet hell kommer ifrån hel. Och ordet helvete kommer från hels vite. Alltså man har en skuld till hel. Hell är ju också en hälsning. Man hälsar varandra.
Tror du att Ragnarök är nära? Ragnarök är slutet på en cykel. Men sen så börjar en ny era. Så att många ser det liksom som typ Armageddon. Men det gör inte jag. Utan det är liksom en cirkel som, ja, den sluts och så börjar det någonting annat helt enkelt. Så det är inte så här, man ska inte vara rädd för det riktigt. Eller man kanske ska vara rädd för det, men det kommer någonting fint ut efter. Ja, jo men det ser jag absolut så. Frågan är ju hur många Ragnaröks har varit innan. Eller är det här det första? Har det redan hunnit vara? För vi vet ju redan vad som kommer hända. Till skillnad från andra religioner där de säger att det här kommer hända, sen är det slut och de som är värdiga, de får vara i himlen kanske. Medan vi snarare är som ett hjul, att efter Ragnarök, då börjar det om igen. Jag är ju rätt övertygad om att Ragnarök har hänt och Ragnarök kommer hända fler gånger. Under Ragnarök ska inte asagudarna dö då? Precis, det är ju sagt att efter Ragnarök så dör ju alla asagudar. Och då är det ju sagt att Balder, som vistas i Hels rike med sin fru Nanna, att efter Ragnarök så överlever Balder och det är han som tar över tron efter att Ragnarök är överspelat och återupprättar asarnas rike. Själv är jag ju övertygad över att Ragnarök har redan inträffat i många olika former. Därför att Ragnarök kan ju vara en lokal företeelse. Det kan vara en by, det kan vara en stad, det kan vara en stam, det kan vara... Och sen vad du menar är ju asarnas Ragnarök. Ja, asarnas Ragnarök har inte skett än. Makten är ju med oss här idag. Så är det. Okay. Hej. Hej. Vilken religion vill du avsäga dig? Judendom. Judendom. Då läser jag bara. Och du säger efter mig. Jag har luften omkring mig. Jag har luften omkring mig. Och fötterna på moder jord. Och fötterna på moder jord. Vinden smeker mitt ansikte. Vinden smeker mitt ansikte. Och elden ger mig värme och ljus. Och elden ger mig värme och ljus. Vattnet står bredvid mig. Vattnet står bredvid mig. Betyr svär jag. Betyr svär jag. Att likt hans mod. Att likt hans mod. Och rättvisa. Så avsäger jag mig judendomen. Så avsäger jag mig judendomen. Och träder in i asatron. Och träder in i asatron. Med stolthet och tapperhet. Med stolthet och tapperhet. Tyra mitt vittne. Tyra mitt vittne. Att jag härmed är fri. Att jag härmed är fri. Som jag föddes. Som jag föddes. Träder jag in i asatron. Träder jag in i asatron. Utan tvång. Utan tvång. Med min fria vilja. Med min fria vilja. Tar du ringa? Heltyr. Heltyr. Jag gör kram. Det går bra med en kram. Här är min offergåva. Det är en lime. Ja, absolut. Kommer gudarna gilla det? Absolut, jag tror de gillar det. Stoppa ner det i... Det ser väldigt fint ut här. Ja. Vill du ha ett intyg? Yes. Heltyr. Jag har avsagt mig judendomen. Och jag har anammat de nordiska gudarna. Heltyr. Jag skulle vilja tacka Steinar och Asasamfundet för att vi fick komma hit och filma och ta del av er gemenskap och ställa våra frågor och se er fina ceremoni. Och så skulle jag bara vilja tacka för att jag fick initiera mig i asatron och att ni hjälpte mig att hitta gudarna så att säga. Så vi höjer glasen och skål! Skål! Tack så mycket! Nu har jag varit på min första blodceremoni. Jag offrade en lime och initierade mig i asatron. Min tidigare skepticism gentemot asatron och gudarna har helt försvunnit. Jag har glömt de gamla gudarna, eller den gamla guden så att säga, av mina förfäder, vilket är den judiska guden Hashem.
Han är inte min gud längre, utan det är Tor och Odin och Frej som jag följer. Här bakom mig ser ni fantastiskt landskap. Vi har bara gudarna att tacka för det. Det är kul att du offrar den live. Visst.